länge. Jamaica Boko invändigt försöker freda sig utifrån, pressar Global Lover. Jamaica Boko, Global Lover, vi har längre ut också. Anchorman 8, Claude P. Hill. Vi har till ledningen nummer 3, Global Lover. Vi har det där bakom nummer 1, Jamaica Boko, följer i andra spår Anchorman. Längre ner finns 5, Dobbel Formula. Fram invändigt 6, Karu. Som fjärde tittar vi Karu på innerspår. Vi har utvändigt Dobbel Formula, har i sin rygg 8, Claude P. Hill. Längre ner också finns nummer 9, Google Sisu. Vi öppnar halvarvet på 11,8. Liten lucka till nummer 10, Art Brown, som följs av 12, Albertsson 1 och 11, Turmalin Yankee. Därför rammer nu, tydligt lugnare tempo, leder gör 3, Global Lover, Jamaica Boko följer i rygg på ledaren, första häst i andra spår, Double Formula, invändigt 7, Anchorman, skuggas av 6, Karu, vi har i andra utvändigt 8, Claude P. Hill. Där finns också 9, Google Sisu, 10, Art Brown, 12, Albertsson 1 avslutar i andra, har invändigt om sig 11, Turmalin Yankee, samtidigt som Global Lover kommer upp till 1000 meter, då skriver vi 15,0. Claude P. Hill tar första initiativet nu med 11 meter till mål, glider fram utvändigt om 3, Global Lover. Vi leder Jamaica Boko, vi har där Double Formula, Google Sisu, Art Brown. Vi har Albertsson 1 som provar i tredje för att svara, Google Sisu, Art Brown. Vi har däremellan hästar Turmalin Yankee. Ja, där i tredje paret invändigt instängt läge Anchorman följs av Karu. Det är samma kväll som 800 meter hem. Vi går ut på den sista bortre långsidan. Leder gör Global Lover, Claude P. Hill, Jamaica Boko där bakom. Vi har det andra utvändigt, Double Formula. Drar tåget i tredje gör Google Sisu. Har bakom sig Art Brown, Albertsson 1 försöker att haka på. Invändigt Karu. Vi har där Anchorman instängt läge. Turmalin Yankee följer där också som tredje häst i andra spår. När du nu har 500 meter in till mål. 1500 meter skrevs till 14,9. Global Lover leder. Claude P. Hill på utsidan. Där bakom vill Jamaica Boko ha fritt spelutrymme. Google Sisu provar. Försöker där i fjärde spår. Art Brown drar med sig Albertsson 1. Vi har ett välsamlat fält som nu har upploppet kvar. Global Lover försöker att skaka av sig sina konkurrenter. Öppnar upp en lucka till Jamaica Boko som har fritt spelutrymme. Här utvändigt kommer Art Brown, Albertsson 1 långt ner. Art Brown tar upp jakten. Global Lover fortfarande med klart grepp om händelserna. Vi har Anchorman som närmar sig i slutskedet. Rickard Skoglund sätter sig till rätta, lutar sig tillbaka. Ser ut som 3, Global Lover före 7 och 1.